Hej, hej, det lilla grönöga. Vad står du på nu? Hej, Totem och Fontaine kanske. Ja, ah, precis. Vart fick du den ifrån? Ja, det var en boss. Han droppade den. Ah, han droppelerade den. Aha. Du, idag var det lilla värld, så tänkte jag vi skulle göra en liten mobfarm. Och vi ska göra en annan mobfarm. En dum mobfarm och en snäll mobfarm. Ja. Vi behöver bestämma vilka block vi ska ha och hur stor den ska vara. För att jag har 4 stycken zombiespawners på mig. Ska vi se, i Nether ska visa. Hur många har vi där? Vi har ju Blaze spawners där. Men fan, det måste ju finnas hur många spawners som helst här inne, eller? Ja, absolut. Men jag behöver bara 4 egentligen, för det kommer droppa ut jävla många. Vi har 2 stycken Blaze spawners där. Men tänkte bara se hur många som fick plats i rummet. Vi gjorde den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bred i det där rummet. Så vi gör ett 11 brett rum. Och då tänker jag mig kanske typ upp i luften. Eller? Ja, i overworld eller? Ja, så att den är här. Så att det hela tiden spånas zombies upp i rummet. Oj, oj, oj. För då kör vi en ritual som heter Tablet of Disintegration. Och den här kommer att disintegrera alla fiender. Och wow. Då blir det sån här experience game. Så den här kan man äta upp. Så får man Men experience. Är det under en viss tid eller är det... Den drar source bara. Så jag har tagit med mig 8 source jar. Så vi ska se hur länge de räcker. Okay. Så för varje monster så tar den en viss source då. Då är ju frågan. Ska vi fortsätta vårt lilla äventyr här? Ska vi sätta den... Vi skulle kunna sätta den under vattnet i och för sig. För att de behöver ju bara lyckas spåna in. Har du koll på hur långt man måste vara ifrån spånarna för att de ska kunna spåna in? 24 block. Så då kanske det är bäst om vi typ bygger en... Vad fan kommer det hela skelett här? Jävla as. Då kanske det är bäst om vi bygger den under marken här till och med. Så att den hela tiden är igång menar du? Då är den hela tiden igång. Och då skulle vi kunna ha en drawer som bara sticker upp så här. Whoop, som det kommer upp. Men vill man höra att det låter hela tiden? Om du trycker på... Nej, vi har inte den. Jag har inte lagt in den modden här, just det. Så man kan trycka av ljud. Fan också. Muffler eller vad heter det? Ja, det finns ju sound muffler, finns det en mod man kan trycka av vilka ljud man vill i spelet då. Men den hade inte jag. Nu ringer ett nummer här. Nu måste jag ta det här tror jag. Gör det du. Så där, telefonsamtalet avslutats. Det var mycket trevligt. Det var en kompis som ringde och frågade om en maskerad vi ska ha på lördag. Så nu vet ni det. Nu vet ni allt om mitt privatliv. Allt var väl till lördag, men okej. Ja, jag ska vara Anubis. Så nu vet ni det. Du driver, men pratade inte vi om det ändå? Jo, det gjorde vi, fast då frågade du, jag trodde att du skulle släppa det långt senare avsnittet, men ja, gjorde vi. Ja, du frågade mig vad jag var utklädd på till Halloween, och vi ska köra det Halloweenfest vi ska ha på lördag. Ja. Och den lördagen har ju varit när videon kommer ut, så nu vet ni det. Ja, det är sant. Sen. Jag måste bara fixa lite sen medan du håller på. Kanske ni undrar vad det är för hål här förresten. Ja, vad är det för hål där då? Ja, vi har ju fixat en liten spawner här, så 15 block. Hur kändes det när jag sa David? David sa du faktiskt, jävlar. Det var jag inte alls redo på. Ja, du var inte beredd på det va? Den kändes rakt in i själen. Den kändes inte bra på något vis. Vi kan ta tillbaka det. Vad ska vi bygga med för block då? Ska vi ha något mörkt och coolt eller? Gjorde du tinterglass eller? Jag håller på med tinterglass. Ja, så ska kan man ha det uppe i toppen tänker jag. Antingen så har man ju något mörkt som är typ cobble deep slate. Ja, ska vi hämta typ basalt kanske? Eller så tar man ju polished blackstone. Det är sånt som finns i... Blackstone är coolt. Ja, det har vi 440 stycken. Jag ska bara... Det borde räcka ett tag. Ja. Ja, det räcker ju. Jag ska bara... De här lät så för jävla mycket bara. Nu gick han in i portalen där borta. Det blir bra. Vilket ägghuvud. Ja. Rövtratt var han. Jag tar och börjar skjuta ut lite åt sidan. Ja. Och sen... Bah! Och så... Det är ingen amethyst. Det måste väl... Jo, men det har vi ju. Herregud. Amethyst har vi ju jättemycket. 12 000 stycken. 10 000 år! Vilken nackspärr man får. 10 000 år. Vilken nackspärr man får. Sa Bamse och somna. Oj, oj, oj. Stackars Bamse. Har du visat att vi har fått asmycket essenser här, eller? Har vi fått... 78, vi har typ 70 essenser av varje här nu. Ja, precis. Jag har inte visat henne. Vi har ju byggt upp den här häromdagen.
För det gjorde vi i ditt förra avsnitt, tror jag. Ja, essenser i varsin låda. Och kolla, det är ju minst en stack i varje låda. Svinbra. Essenser. Så det är bara gå och hämta sig när man behöver crafta lite. Vi behöver mer lapis också. Vi måste klura ut hur fan vi ska få lapis. Jag funderar på om vi ska börja odla det eller ja. Om vi... Det är väldigt coolt. Ja! Ja, skvin! Då gör vi... Ska vi byta ut golvet då här också? Ja, har vi med oss Blackstone eller? Jag har inte Blackstone. Sorry. Fixar jag lite polished Blackstone här då? Ja, frall deal. Det är bakdelen på en fralla. En sån här hund. En fransk bulldog. Ja, fralldelen så att säga. Ja, frall deal. Vad är det som är vad här nu då? Nu byter vi ut golvet här. Ja, och det här golvet ska vara något. Ja. Är det på det här golvet? Det på det här, ja, precis. Så jag tar bort de här så byter vi ut det bara. Så tar vi något fint golv. Ja, ja men det där blir jättebra. Tycker du det? Jag älskar det här golvet. Det är mest för att jag bara vill bygga det. Den här kommer ju vara instängd. Vi kommer inte se den här. Men något coolt ska det vara i alla fall. Tänker jag. Svarte dödens golv. Exakt. Har vi mycket Blackstone? Jag tror det. Har du tagit på det jättemycket eller? Vill du ha något? Jag tänkte att jag kan hjälpa till att bara sätta ut. Så gör vi det tillsammans som ett gift par. Ja, som riddarna runt fyrkantiga bordet. Ja. Så. Nice. Ska vi byta ut väggarna också då? Ska vi köra samma? Ja, det kan vi göra. Det tycker jag nog, va? 1, 2, 3, 4, 5. Jag är en partymyra. 9. Det är du faktiskt. Ja. Men den här övre då, inte den eller? Jo. Den övre, jo, precis. Jag bara tar 4x4 med den här magin. Så den var lite töntig. Tunt magi. Här har vi cracked. Jag undrar om jag ska ta den på ena väggen. Jag gör det. Ja, men för skörning jag tar ingen. Jag tar krackat. Så får det bli... Krackade spel tar du. Cracked. Här är det lite cracked. Hela sidan är... Oj, nu gjorde jag en fel. Wow, vad är det som sker här, Bagheera? Bagheera. Oj, nu hugger jag lite allt möjligt här. Så! Why you do this? I don't know. Har du kikat på Kevins video så, eller? Ja, det har jag gjort. Ja. Mysigt att det kommer in fler spelare. Väldigt mysigt. Så. Väldigt. Och Jinx har jag kollat på. Jag vet inte om kompan har lagt ut någonting än. Kompan har lagt ut. Det har han gjort, ja. Trevligt. Ja. Sådär, ja. Vad säger vi om taket då? Ska vi skita i taket? Ja. Jag ska upp och lägga det till kistan bara för nu är det fullt hos mig. Ja. Så taket får vara som det är då. Och sen är det bara vi sätter upp någon typ av pipe där då. Ja. I guess. En pipe och sen en starbuckle har jag här nere. Så då kör vi en... Ska vi köra en drawer rätt upp? Någonstans. Jag tycker det låter som en jävligt bra idé. Ja, visst det gör det då. Om jag låter sjuk så är det för att jag är jävligt. Ja, för det får vi göra ett rör rätt ner här, kanske. Hallå! Det blir typ mitten, så kan han gå och samla upp det i den där. Ja. Så drar jag en pipe rätt upp till den. Gör det. Hade jag inte på mig, det var ju jävligt dumt av mig. Men UFO puvet. Jag är ju helt knas i puvet. Kan du ta bort din jävla väska därifrån? Så, tack. Ja, okej. Okay. Jag blir så aggressiv. Jävla förbannad. Ja, men jag ramlar på den varje gång. Ja, släng den bara inte för att det är min favoritväska som jag inte har på mig. Den Diamond Backpack, den ligger där. Ja, den har jag liksom med mig i mitt inventory så jag kan högerklicka på mina items som jag vill ha in i specifikt i den liksom. Jag får inte slänga den alltså på marken. Så här. Alltså om du slänger den på marken så kommer jag upp och hämta den. Ja, jag slänger den jättemycket här. Elakt. Den skrapar den, marinerar den. Nej, jag ställer den där. Vad var det jag skulle ha? Väska. Glömde jag bort mig själv. Nu fick jag lite ADHD-ryck här. Vad skulle jag göra? Jag skulle hämta pipes, så var det. Wee! Oj, 19 pipes. Och sen tar vi en wrench här på mig. Där. Nu jävlar. Aj! Där fick du ont. Ja, det fick jag faktiskt ont. Aj! Okej. Så
Så. Kobbel. Så, så är vi färdigt, klart. Hej då. Jag ska bara ta en driver. Driver. En driver. Då får det komma upp där då. Med XP. Ja, säger du så köper jag då. Och sen ska jag ha en... Jag ska låsa den jäveln här nere. Oj. Eller vi skulle fan... Vi skulle... Ja. Vi kan till och med köra en item frame istället. Och så kör vi en kista där nere. För då kommer ju den här starbanken bara lägga det i den. Det här är ju bara för XP, gott folk. Inte för att samla någon typ av item här, utan det precis. Är bara för XP. De här finerna kommer att disintegreras till såna här experience gems. Och man får inte mycket XP av det. Namn, man fick jättelite. Men det är ändå något. Men är det verkligen det bästa? Hur får man en sån av en mob då, eller? Jag fick 2, tror jag, per mob. Okej. Tror jag i alla fall. Så nu kommer jag köra en pipe wrench där. Så, nu ska allt sugas upp till den där. Det har du gjort, hoppas jag. Ja, väl ja. Ja visst. Och då har vi XP där då. Vad fan är det du driver med nu? Men nu i stort sett så skulle jag kunna sätta dit spånerserna. Ja. Och en drygmi. Ja. Jag tänkte bara att det ska se lite magiskt ut på vägen ner också. Jag tycker det var jättebra faktiskt. Det där var skitbra. Och så kör vi bara tinted glass för att bli det svinmörkt här nere. Inget ljus kommer ner någonsin. Exakt. Då sätter jag ut spåners då. Typ där. Och där. Och där. Nu kommer de. Jäklar vad snabbt de kommer. Ja, det är natt nu så de dyker upp mer. Jävlar vad de kommer ut nu. Helskotta vad det kommer zombies. Ja. Don't die. Jag funderar på om jag ska ta bort dem och sätta dit dem sist kanske. Ja, det kanske ska göra. Hur är planen förresten? Sen ska vi ha en ritual här nere med en massa source jars kring. Ja. Som kommer att disintegrera de här. Jag tar och tar bort dem här först bara. Det var inte en genomtänkt plan. Nej, det är jättedumt att sätta dit såna här först. Fan, gör rätt. En bebis med jävla äckelhuvud på sig. Stackars bebis. Det är så Halloween-huvud tror jag. Ja, just det. Med pumpa, eller? Nej, det var, ja, fast det var tänder på den. Jaha. Så det kanske är något annat sexy-pack. Ska vi se om vi kan sätta ut. Och de funderar på hur vi ska sätta ut där så att det ingenting är i vägen. Du har gjort ditt svärd blått. Jag vet inte hur det blev det. Det blev så när jag gjorde den där. Touch, harm, amplify, ignite och så vidare. What the fudge? Ja, visst är det. Men starbanken får ju stå där då. Och dig ska vi ha i den lådan. Starbanken restore items here. Bra. Fan, gjorde du det? Och då kommer den bara ta sån där. Jag har ingen aning hur jag gjorde det. Men det, i boken så kan man ta color picker. Jag kanske har gjort någonting där. Den är red och blue. Den ska vara lila typ. Ah, ja, skitsamma. Nu däremot ska vi sätta in en ritual brazier. Brassiar? Ja, jag vet inte hur långt ifrån den här går. Om man sätter den där då. Och sen kör vi source yards typ hela väggen så här. Ja, men apropå det. Behöver vi gå ner och fylla på de här? Vi skulle kunna ordna upp ett system här nere där det skickas in hela tiden. Men just nu, jag tror inte de kommer dra så jättemycket. Och jag tänker, den där grejen som vi har här, kan inte den bara skicka ner hit? Jag undrar om den kan skicka igenom tinted glass. Det återstår att se. Ja, för den här skickar ju till ingenting nu egentligen. Jag skulle kunna ta den här. Vi tar source relayen. Sätt den i mitten här va? Fast precis, sätt den på det blocket där. Nej, jag är dum i huvudet. Där ska ju inte ett glas vara. Då får du sätta den på det blocket. Ja, precis så. No location set. Vi ska se ifall det kan skicka ut då från... om jag högklickar på den. Position set. Från... den, eller hur var det? Nej, den här harvestar. Då skulle det vara från source-linken. Från
Ska det inte vara härifrån då? Nej. Nej, det är just det. Det skulle ju vara från Source-linken, ja. Ja, precis. Nu har jag har satt... Jag hoppas det skjuts igenom... Timer. Det vet vi inte förrän vi ser lasern som skjuter. Source relay. För du skickade den från den här, eller? Sending to one location. Jaha, den... Projektil ja, den, fel, harvest ja. A och E. Precis, då får man skicka från den där till den där. Taking from one location. Nu ska vi se. Så varje gång... Nu! Titta, det gick igenom! Nu! Vad fan? Den kom. Det funkade. Fan vad fett. Och då ska vi... Ta från den och skicka ner i en sån här. Relay exakt. Set. Står det att den skickar? Då, ja, då behöver vi inte ha 9 burkar där. Räcker det med en? Då räcker det fan med en. Då tar jag. I teorin. Och så tänker jag bara att så tar vi bort all den här veteskiten och så sätter vi dit Mage Blooms istället. Det låter skitbra. Det kör vi fan på. För då blir det mera magi. Precis. Så om jag nu trycker in den här ritualen och sen awaiting activation, running. Så borde den inte ta Starbanken, utan den tar bara fiender. Det var inte ett jättestort område runt, men det går nog bra. Jag trycker ut bombspawners nu. Gör det. Runt den här. Och så borde de väl egentligen leta sig efter oss. Mobben? Mobbarna, ja. Ja, de borde liksom gå efter oss och så går de mot den här och så dör de. Undrar vi kan vi täcka igen där uppe och så testar vi. Vi kan bara täcka med dirt typ kanske. Där är jag fixar. Jag står här så länge. Jag kan bara ställa mig upp på. Nu kommer hon. Ja, där kom det grejer. Jävlar vad snabbt det gick. Great. Jaha, det blev greater också. Ja. Damn. Då behöver vi 2 kistor. Ja, eller att man sätter en item frame på sidan till. Kan man göra så kanske? Men kommer den alltid gå här i mitten då? Eller kommer de alltid gå till Brazen liksom? Jag tänker att de går, eftersom vi står här så går de väl. Jag vet inte. Vet du vad vi får göra annars? Ja, det jäklar jag. Kolla! Det kom det XP. Ja, och det blev en... Och det blev faktiskt... Hur mycket tog den av burken? Great! 100% fulla. Va? Oh my god, jag fick 7 greater... 7 greater experience gems av en eller 2 små zombiebarn. Åh jävlar, oh, jävlar den droppar! Jävlar! Svinbra! Du, jag hämtar den till till frame och så får vi se om den suger in där. Ja, för han behöver ju plocka upp. Precis, om vi sätter en till frame där och så sätter vi greater på den. Så slänger jag ut de här, lägger den in det då. Vi behöver en starbunker till kanske. Vi behöver 2 starbunkers kanske. För den där är ju set storing items. Ja, fast vänta, va? Den där tar ju... Han borde lägga in, men han kanske bara kan ha en frame åt gången. En sån item frame. Okay. Jag tror det kan vara så. Om vi inte bara gör så här att vi plockar bort item framen. Så lägger han in allt där. Fast den här där uppe måste vi ändra då så att vi inte har en drawer. Ja, han tog den. Precis, nu tar han ju allt som kommer här. För de kommer ju ändå inte droppa några andra grejer. Nej, nej. Det är bara... Så om vi ändrar drawern här uppe till en... Nej, fan, vi gör en dubbel bara. För drawers får ju plats så jävla mycket i. Han droppar allt nu. Fan, ja, men... Det spelar nog fan ingen roll alltså, för att de dog lite varstans här. Ja. Ah. Kanske i hörnerna kanske de inte dör i och för sig. Men då skulle man ju kunna ha 2 sådana där. Jag har gjort 2 stycken drawers där uppe nu. Ja, man skulle kunna ha en bracer här. Ja. Och en bracer här. För då täcker det hela rummet utan att man behöver vara orolig för. Hur fan det gör vi? De där ritualerna var så jävla billiga ändå. 92% är den här nu. Ja. Så de kommer ta slut ganska fort, men ändå... Ja, fan, det håller ju. Men frågan är, måste det vara mana? Måste det vara source för att det ska funka? Ja, precis. Okay. Måste ju vara det, tyvärr. Men vi får väl... när vi satt upp såna där... Ja, 87%. Ja. Jag sätter upp bär här så får det växa upp lite. Kan man göra det här gemset till flytande göttighet, eller? Nej, tyvärr inte. Det är inte den typen av XP. De där käkar man ju bara. Ja. Men nu sätter jag ut en sån Sourceberry Farm här då. Så vi kan få lite XP. Eller få Source.
Ja. Det är ju också så att skulle man behöva ha mer source här så skulle du bara kunna dra dit två relays. Ja. Ja, just det. Hela tiden liksom. Ja. Det kommer ganska mycket source tror jag från de här sourcebärarna. För det skjuts laser hela tiden nu och så skjuts det ner sig här till relayen. Hur går det med burken? Vad står det på den? 83. Det är 83. Nu är det 84. Men, den här producerar ju något så äckligt mycket. Ja. Skulle man inte kunna bara ta och skicka härifrån och ner? Jo, precis. Det kan vi fan göra. Från den där source-linken där. Exakt, för den där... Vi behöver ju inte det till något annat egentligen. Och så tar man det här och så sparar man bara... Aj, som fan. Precis, vi gör så. Vi sätter upp en source-link från den här. För där är det. Den producerar ju mycket. Oh ja. Hela tiden. Den skickar ut till burkarna, så tar vi bort dem och sätter en source link där bara. Nej, men det, fan, vilken jävla XP-farm alltså. Det blir ju skitbra. Source link. Visst är det den relay vi ska ha, va? Nej. Den ska ju bara skicka, ja. Den ska skicka till den där... Nej, precis. Men vänta nu. Jag behöver bara dra en stav från den här, va? Ja. Plick position till... set till den här. Om det funkar så. Boop. Sen taking from one location. Sending to one location, taking from one location. Funkar det? Jag tror att du behöver, för nu är det ingenting som plockar upp, ser du det? Nej, precis. Den behöver skicka till den här tror jag, va? Den här harvestar, den där uppe. Den behöver vi i och för sig inte ha längre, för de här harvestar man ju inte. Nej, men du behöver ha någonting som kastar dem. Du behöver ha en casting. Ifrån den här. Ja. För den där som är där, den plockar ju från... Ja, nu, okej. Okay. För den där uppe, den körde harvest på wheaten. Ja. Så, precis, nu skickas det ut dit. Den kan du ha här istället. Den casting. Och den casting skickar till det här relät här. Vilken ska... Den här kan jag inte flytta på. Nej, men du plockade ner en casting precis. Nej, det var en timer spell turret. Jag plockade ner. Ja, vad gör den då? Den har jag lagt en spell på som gör att den harvestar. Så den använder source för att harvesta. Så den behöver vi inte just nu. Den lägger tillbaka. Aha. Så vi behöver skicka ut... Vad skulle jag göra? Jag skulle göra en... Vi behöver någon sorts link. Ja, men det är väl en sån relay då vi ska göra till. Ja, förmodligen. Så en relay här som skickar till den också. Ja, så måste det ju vara såklart. Så plockar upp den signalen och skickar till den, ja. Just det. Ah! Vad gör du? Jag ramlar ner. Jag gör två relays, får vi se. Så vi har den här även 100% igen. Ja. Nu skapar den source här i alla fall. Vart skickas det? Ner hit, kom det någonting? Från den sidan, eller? Men var fan kom det här ifrån? Oj, stod jag i vägen. Vad fan? Det... Jag vet inte vart det här tar vägen. Det som kommer in från bären. Ja, det är väl kanske till den där då. Vad läskigt att man inte vet. Om jag kör en source relay där då. Och så kör vi väl en... Source... Oj. Ja, jag behöver se vad som händer. Ja, för precis. Den kommer ju från... Jo, men det kommer ju därifrån. Va? Det kommer ju bort från där du är nu. Så jag behöver ingen source relay här? Nej, kom och kolla. Stå och kolla vart den tar emot ifrån. Ja, där skickar den ner. Ja, och så borde det komma därifrån, där. Ja. Så då kommer den rätt ifrån den här. Det går igenom marken. Ja, det gör det fan. Och den här... Och vi såg det inte för att det var tinted glass. Och den här tar ju aldrig slut för att den genererar... långsammare än vad det kommer in bär. Det kommer in bär så jävla snabbt hela tiden. Och det är därför den här är på... Och nu har vi 120 greater experience gems. Ja. Booyah! Booyah! Jag tror att den här funkar. We got this, bro! Behöver vi sätta ut tintet här igen? Ja. Fy fan, vad bra!
Asnöjd. Så, 130, 98. 130, 98. Det är svinbra. Min auto-ät har slutat funka, jag vet inte varför. Har du 98, 132. Ja, men 136, då funkar den. Men du, den där sacrificen där nere. Ja. Sacrificar den alla mobb som finns. Alla fiender som räknas som fiender. För att det finns ju mer. Ja, vi, precis. Vi har ju lite skelett och sånt skit också. Ja. Vi har ju... alltså, för vissa... Man får väl mer XP av vissa... Får man inte det? Jag vet. Jo, men jag kan tänka mig att man får mer XP av... Ja, men typ... Alltså, Wither-skelett. Har vi ja, något sånt? Ja, och typ Phantom Spawners. Phantom Spawner har vi! Åh, jävlar! Am I right, right? Vi har... Jag hade Wither-skeleton Spawner ju. Två stycken. Ja. Exakt. Vad what you say? What you say? Wither skeleton spawner där. Vi har så mycket som 5 stycken wither skeleton spawners. Jävlar vad off du har byggt den där. Ah. Vi kan flytta om lite. Nej, det är okej, okay, det är okej. Okay. Du kan ha panik. Grejen är att jag har 5 stycken wither skeleton spawners på mig. Jag vill sätta ut dem, men det kommer bli läskigt här nere då. Alltså om du sätter ut dem då dör vi. Om du sätter ut dem och sen gittar. Ja. Så sticker jag nu. Ja. Jag vill kanske ljusa upp här först. Eller så kör jag bara. Kör bara, gitta. Kör bara, sätt ut dem. Oh, smackaroni, smackra. Doppa whippet i choklad. Så, ja, nu är du ute. Nu drar jag. Damn, boy! Ska vi se här. Fan, man vill ju hålla lite koll också på... Ja, jag vill gärna ner och kolla. Ja, ja, det kan vi göra! Vet du, vi har ju en sån här. Vi har ju ett öga. Oh. Fast nej, det måste man högklicka på. Eller, det finns ett sätt att få dem här som man kan titta... titta igenom något annat. För man kan sätta ögat där nere. Sen kan man koppla ett annat block som man kan liksom titta genom ögat. Ja, just det. Men, man kan titta genom någon sorts spegel också. Men jag vet inte hur man gör. Vi har ju Scry Crystal. Kan man titta den här så ser jag mig själv här. Hej, hej! Jag heter David. Hej, jag heter David. Hej, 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 hej! Men de där Wither-skeletten producerar inte ett skit. Kommer du ut skelett då? Inte ett skit. De kanske... Funkar inte de här i... Overworld. I Overworld. Kan det vara så? Vet inte. För husken kommer inte ut heller här nere. Ah, men husk ju funkar. Det är ju i Kalbion. Ja, men är det en Kalbion detta då? Detta är en Birch Forest. Ja, men det ska väl funka i alla fall, kanske. Ska vi låta dem stå där nere så länge? Får vi se ifall det... Det så de ska ju bara... De ska ju ploppa ut direkt ju. Ja, det kommer ingenting här. Nej. Hur går det med burken då? Vad står den på? Hur mycket procent har den? Den har 100. Fy fan, vad bra! Men just det, är nog kanske tur att sakerna inte funkar för att... Då hade den inte stått på 100. Nej, precis. Nej, det är bara små zombies som kommer alltså. Ja. Ja, då kanske vi ska skita de andra då. Aj, så fan. Ja, jag tar bort de andra här. Ja. Men jag har du något annat som skulle kunna funka då? Jag ska titta på spawners vad jag har. Spider funkar väl? De borde funka. Ja, och skeleton borde funka också tycker jag. Silverfiskar också. Cave totally. Spider. Cave spiders hatar jag, det tar vi med. Silverfisk. Så. Silverfisk. Och silverfisk. Och jävla vad mycket skit jag fick nu. Ja, jag skuttar ner här. Scutti rutti, tutti frutti. Behöver inte oroa mig så jättemycket för de disintegrerar ju. Ganska, ja. Men nu tog jag Phantom Spawner, det kan vi inte ta. Eller ska vi ta det? Jag vet inte om det händer någonting. Nej. Nu kom det små zombiesar. Ja. Jag sätter ut silverfisk här också. Bara de inte hoppar in i väggar och så, men... Undrar om det är något som är för nära. Silverfiskarna funkar. Oh, jävlar, ja, silverfiskarna kanske inte var någon... Fast de hoppar ju bara in i sten, va? Ja. Alltså det är så jävla mycket spawner sen är det nu. Det är helt sjukt. Jag tar en fantomspawner också. Där kommer Wither! Nej, vad är det där?
Holy cannoli, det där var ju en sån här greater... Det var en boss, va? Ja, där kom Phantom! Jag gittar, hej då! Nu ska vi se, nu kommer det hända mycket här då. 205. Jag blev full av hans potion. 203, 205. Då vet och vi... Hur mycket får man av en great då? Ska vi ha 25 nu? Oj, det var fan bra! Ja, de är ganska okej faktiskt. En hel stack då. Bah! Det är 6 levlar! Ja, det... Den här har fan med problem att hinna med nu. Behöver vi mer source, eller? Ja. Men vi, då tar vi hellre bort några av de där spånarna. Ja. Den här lilla snubben, vad heter det? Som plockar också problem att hinna med. Ja, precis. Nej, men så, jag tog bort några nu, så det får bli bra. Men kan jag flyga upp då? Fy fan, vad äckliga jävla potions jag får i ansikte. Vi har fått 200 små experience games som jag sa sist. Där kom det 39, vad fan hände där? Jag lade in dem precis nu. Ja, okej. Hade de på mig. Ja, men det här kan vi låta stå och ticka bara nu. För nu har vi måste liksom få det perfekta måttet nu med stores. Ja, exakt. Nu drar den rätt mycket fortfarande. Ja. Alltså den till sån här jävla gubbe här. Sharpness yxa, är det någonting du la? Nej. Nej. 45% full. Ja. Perfekt. 45%, det är ju skitlite. Det är mindre än 100. Och den går inte upp nu, va? Jag drog bort några spawners till. Ja, jättebra. Det kanske var ju ganska bra med typ 5-6 spawners egentligen. Ja, jag tror att det... Men nu tror jag det är bra. 47, 44, 41, 42. Jag vill bara så att den går plus. 43. Ja, men låt den stå ett tag och så ser vi. Precis. Jag tror att den går minus nu faktiskt. Ja, det är ju mindre bra. Ja. Ja, den går minus. Så jag får ta bort... Jag tar bort en sån. Alltså, jag tyckte i och för sig... Det var väldigt nice när vi fick så där mycket XP väldigt snabbt. Så att jag tror att det vi egentligen borde göra är att hitta ett bättre sätt att få dit... Source. Ja, men... Ja, just det. Ja. För det finns ingen sån source-link som tar energi av mobs som dör. Möjligt. Source-link. Jag tror det gör det faktiskt. För då skulle vi kunna sätta dit en sån. Vitalik, är det den där? Source link. Vitalik står det... jajamän, nearby mob death. Fast de här dör ju inte. De här blir ju direkt till XP. Men vi skulle kunna prova den ändå. Exakt. Vi vet ju inte om spelet säger att de dör eller inte där. Det är Vitalik source link. Den också genererar passive source from nearby baby animals and will accelerate their growth. Men det är också från nearby mob death. För när jag gjorde en sån här... dimension, en sån här portal som sprutar ut mobs. Ja. Då stod det att den här portalen den stängdes för att mobsen dog inte. De försvann bara. Aha. Så jag tror inte att den här dödar utan den förvandlar alla till XP. Jag tycker vi testar ändå. Ja, det gör vi fan med. Den var inte så jävla dyr. Vi får kolla det nästa gång. Det var, tack för att du kikade. Det här blev en jättelång video. Men nu har vi gjort en XP-farm. Som troligtvis nu kommer att fungera ganska så jättebra. 51% full. Nu funkar det fan bra. Nu ska jag gå ner och sätta ner den här. Ja, gör det. Nej. För jag tror inte den där behöver något extra. Vi skulle också bara kunna utöka asmånga Storsberry Farmer. Vi skulle kunna köra hela typ såhär, 5 rader upp med exakt likadan egentligen. Ja, men exakt. För att det vi får ju så mycket Storsberries. Oh ja. Och de här behöver inget vatten heller, Sourceberries. Jag har gjort en plattform här uppe som bara flyger. Men vad fan? Vart tar alla grejerna vägen? Plockar han precis? Ja, han plockade upp den! Han är jättesnabb på att plocka. Vart kommer de då? Borde lägga sig i kistan där nere. Ja, där ligger de. Så enkelt är det. Om det grejer man tappar bort. Tack för att du kikade. Vi hörs imorgon i något annat. Och kolla in Chips Dip It som släpper nästa del i våran lilla magiska saga. Jajamän. Ja. Hej då! Hej då!